Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Dags för match igen, Mattias. Hur har matchdagen startat? Jag har precis kommit hit. Vi har möten nu klockan 10, så det blir lite PK, sen powerplay och sen är det frivillig värmning. Jag vet att du alltid äter samma frukost. Vad blev det till frukost i morse? En gammal klassisk smoothie. Det äter man varje match då. Hattrick senast. Berätta om dina känslor att få en härlig utdelning nere i Malmö. Ja, men kul. Jag sa det i omklädningsrummet innan matchen. Jag har bra känsla i Malmö. Jag har gjort mål där innan och det släppte där nere. Så det var skönt att ta med sig vidare här nu till matchen ikväll. Jag spelar med Abols och Eklind här på slutet. Hur har det känts för er del ute på isen, tycker du? Ja, bra, tycker jag. Vi har hittat varandra bra där ute och vi får bra tryck på dem och hamnar inte så mycket i egen zon. Så då är det roligt att spela hockey också. Så det är att vi fortsätter med det. För första gången sedan din återkomst i Örebro-tröjan står Luleå för motståndet. Dina tankar inför kvällens match? Ja, man vet ju vad det är för motstånd. Bulan är kvar som tränare där och det är samma spel som de har gjort hela tiden där. Så, men vi är förberedda på det och vi kommer gå hårt ändå. Vi har varit starka på slutet. Vad är våra nycklar då, lite mer konkret, för att vi ska ta 3 poäng mot Luleå? Men det är ju att spela vårat spel som vi har och hitta ytorna som de lämnar öppna till oss, utnyttja dem. Och sen så gäller det att vi har mål på våra chanser också. Sen så vet vi att vi är bra i tredje, så har vi en bra utgångsläge inför tredje så vet vi att vi kommer vinna. När du lämnar hallen här efter lunch, hur ser dina förberedelser ut då? Nej, inte jättemycket. Åker hem och brukar kolla på någon serie eller någonting på tv bara. Sen så kanske somna en liten stund eller så får man göra någonting i hemmet, vem vet. Härligt, Mattias. Stort lycka till ikväll. Tack, Ludvig.